morgon på er. Klockan är just nu 20:07 på morgonen och alarmet står ställt 05:20. Klockan 06:20 kollar över klockan här och tänker fuck. Så att 3 minuter senare nästan satt vi i bilen och är på väg mot Sturup. För att flyg går 8, det står att vi ska få fram en kvart över. Vi har inget på gång. Ja, 7:15 alltså. Inte 7:15, för då hade vi inte åkt. Och vi har inget bagage att checka in eller ingenting. Så förhoppningsvis så går det bra. It should be fine. Ja, vi ska köpa parkering och vi ska få vår boardingpass. But that's it. Sen ska vi ge en kontroll också. Så förhoppningsvis tar inte det mer än 35 minuter. Och om vi inte gör det så är vi fine. Vi får nu köpa någon frukost på flyget, antagligen då. Vad ska vi göra då, Simon? Berätta inte too much information. Nej, det är ju bättre att du berättar okay. Vad vi ska göra egentligen, så jag inte säger. Ja. Okej, okay, ja. Jag och Simon, vi ska kolla på en lägenhet. Jag tänker inte berätta riktigt var lägenheten ligger, men det är i Stockholm. Det är en tvåa. Och yes. Så får vi se mer sen, så vi tänkte att ni skulle få följa med idag. För när vi kollar på vår första lägenhet together as a couple. Så det ska bli spännande, så att nu ska vi köra mot Sturup och så ses vi på flygplatsen. Baba. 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 We made it! We made it! Nu ska vi fixa... Nej, det är nylagt gräs. Vi hann innan 10 över. Så där har vi Sturup. Så måste vi gå och fixa boardingpass. Så, vi fick våra boardingpass till slut. Yes. Vad är klockan, Simon? 13 över. Hon är... 13 över. Ja. Så nu ska vi in inom den här chicken. Alltså, detta här... Detta, 2 mackor och 2 drycker och en banan kostar 213 spänn. Min fralla kostar 50 kronor. Den här kostar 35, en banan kostar 12 spänn. Det kostar normalt typ så. 4. Max. Max. I found a perfect girl. She's from another world. She puts a smile on my face and takes me to outer space. She takes me higher, now I'm losing ground. Starlight shines over you tonight. Är vi framme på Arlanda i Stockholm. Jag har köpt en stor latte. Simon iste. Ja, eller typ saft. Så nu ska vi hitta till någon tåg. Ja, station. Och sen ska vi ta tåg till. Och sen så ska vi kolla på lägenhet. Oj, nu sa jag. Vänta. Okej, jag får pipa över vad destinationen var. Men ja, vi ska ta tåg till vår lägenhet. Vår. Vår. Mm. Kanske vår. Det är vår nu. Nu har vi köpt vår biljett. Har vi dem? Ja, vi slapp ta taxi. Så vi sparade 250 kronor. Det var bra jobbat. Yay. Hur är det då? Vad bra. Får jag den av dig? Tack så mycket. 2 hours later. Så, då har vi kollat på... Ska vi ta dit va? Eller? Nej, första vagnen sa du. Det, första vagnen är ju den där. Ja, alltså, nej men hon gick ju hit med oss för att det tog den. Ja, i alla fall, vi har fått kolla på lägenheten nu. Det känns jättebra. Jag filmar inget där inne för att ja, det är ju inte vår lägenhet än. Så att jag vill inte bara köra upp en kamera i deras ansikte. Men nu ska vi åka till Malmö Scandinavia och äta lite lunch och jag runder och chilla för att flyga om 5 timmar. Om hur lång tid? 5 timmar. Okej, då kör vi. Okej. Så får jag en mål.
all of Scandinavia. Har du varit här någon gång? What? Nej, jag har varit här one time. One time. One time. Det är nog jättemycket folk eftersom det är lördag. Men klockan är rätt tidigt. Eller hon är. Klockan är tidigt. Här är sats. Simon. Jag har sats med alla Scandinavia. En enorm sats. Den är stor. Den är stor sats där, ja, jättestor. Jag är officiellt i himlen. Himlen av doftljus. Pineapple, lukta på den. Smälligt. Smälligt. Jag vill lukta. Mm, det luktar, oh vad gott den luktar. Shit vad gott den luktar. Nu ska jag med en färdelsappresent. Jag fyller här på måndag. Yes. Oh, de snurrar. Oh, vilken fin. Det var ett fint. De snurrar. Pull&Bear. Fin bil också. Ja, mycket, jättefin. När vi går Pull&Bear. Pull&Bear heter det. Och jag har hittat tre tröjor som jag ska testa. För jag behöver mer kläder. Simon är vakt. Från din sida. Från din sida. Han vill se när jag klarar av mig. Vingsvingen. Ja, right. Nu ska vi äta på ett ställe som heter Isha Isha. Där man väljer, man väljer basprotein och sås. Ja. Det var ett bra pris, tyckte jag. Så här ser maten ut. Så supergott ut. Fast jag har mycket mer, ser det ut som, vad du har. Tyckte inte jag behövde mer. Nej, och så ska vi äta med pinnar. Gaffel, din lilla buse. Nu ska vi in på Dunkin Donuts och köpa varsin donut. Oh my god. Oh my god. Oh Jesus Christ. Hej. Hej. Så mycket välja mellan. Det är den godaste. White chocolate cookie. You get a Mr. Happy. I mitten finns det vaniljfyllning. Det har jag aldrig smakat. Jag får hålla en. Åh, vad kall. Det har jag aldrig smakat. Sen ska det tydligen skitgod. Med smak av Karibien. Tre stycken gick i sönder när jag var pjuk. Jag var åh nej. Måste dricka allihopa. Dumma som vi var så köpte vi dessa här innan. Vi gick igenom kontrollen. Det går bra nu. Så vi får stå här i trappan innan kontrollen. Och dricka upp den, för annars måste vi slänga. Och jag tyckte inte alls den var god. Vill du lägga tillbaka det där? Felicia är den. Lite... Jag har det. Den är. Nej men, sorry. Lägg tillbaka den, nu händer alla fulla. Hoppa tillbaka. Ja, men, kan du dra tillbaka den helt? Nej. Tack. Nu ska vi hem. Yes. Var är mitt boardingkort? Här är mitt boardingkort. Det blir en liten blixtvisit. En blixtvisit till Stockholm och tillbaka. Men det är trevligt. Så gick man alltid när man var liten. Så gick aldrig jag när jag var liten. Alltså detta planet är så litet. Det är bara två säten. Vi sitter jävla tätt in på varandra. Sluta rota min väska. Jag vill ha mina tyger med. Men... Så här får jag sitta på Felicia. Jag ska filma bakom mig. Så jag får inte lov att sitta på plats. Nej, för jag ska kunna filma här igen. Du. Jo. Jag känner ju
Och sen så ska vi bara gå till vår bil. Båda är vakna. Ja, alltså jag skrattar så mycket i de klippen som jag precis såg på Simon. Alltså, hela jävla tiden. Så nu ska vi betala bilen, eller betala parkeringen. Åka hem till mig. Nu ska jag packa det sista, duscha. För imorgon klockan 4 på morgonen åker jag till Budapest. Så det ska ni följa med på. Inte Simon då, utan bara jag, mamma. Jag får inte följa med. Nej, det är jag, mamma, mormor. Vi ska fira min 20-årsdag, så det kommer jag självklart vlogga. Vi kan ju meddela er om att Skåne levererar både i väder och värme. Det är inte samma sak. Nej, det kan vara bra väder. Men det kan vara kyligt. Jo, det kan ju vara sol. Det här är bra väder fast det blåser och är varmt. I Stockholm har det fint väder fast det var lite kyligare. Ja. Ja. Det är så fint här. Ja, men Simon, du förstör allt nu. Kolla så fint. Tag. Sitter här, äter popcorn. Jag har en ögonmask på om du undrar. Får vi kolla House? Yeah. Jag har börjat kolla om House. Jag kollade House när jag var lite mindre. När det gick på TV. Så jag tänkte att jag ville kolla om det. För det är bra. Så att nu ska vi bara sitta här och mysa. Eller hur, Eskild? Men om det är så att ni har lite frågor angående lägenheten, så får ni jättegärna kommentera här nere. Jag vet inte hur mycket vi kan säga än, förutom att vi kommer bli sambos. Yeah. Hey, vi ska bli sambos om någon månad. Ja. Det känns jättebra. Men som sagt, har ni några frågor angående detta med lägenhet och så vidare och flytt, så kommentera här nere. Glöm inte att trycka på tummen upp om ni vill ha fler vloggar. Och så ses vi i nästa video. Yeah. Hejdå!